Ja, veckans man i Frankrike, det är utan tvekan Zlatan Ibrahimovic. Först hattrick i en cupmatch och sen så kom beskedet då att han stängs av 4 matcher efter det där berömda utbrottet han fick efter en förlustmatch mot Bordeaux för en månad sedan ungefär. In this shit country. Don't even deserve peace, you should be in this country. Fucking too good for all of you. Should be happy to see us together. Ja, det var mycket arg Zlatan för några veckor sedan då. Så då kom domen. 4 matchers avstängning blev det. Jag säger god morgon till Anna Bolin som befinner sig i Paris. Anna, vad är det senaste i den här soppan, om vi får kalla det, som engagerar hela Frankrike? Ja, god morgon. Vi försöker väcka upp Paris först och främst här. Det är inte så många som är vakna, men vi har i alla fall hittat ett frukostbord i alla fall. Ja, senaste nytt, det handlar ju förstås om Zlatan Ibrahimovic även idag. Och nu handlar det också om vad klubben kommer att göra för att försöka mildra straffet eller vilka åtgärder de ska ta till. Och man kommer alltså bojkotta Kanal Plus-gruppen fram till den 30 maj. Det vill säga de som filmade den här incidenten och som även filmade en incident med Marseille-spelaren Payet som också blev straffad. Så de båda klubbarna, både Marseille och Paris Saint-Germain, kommer att bojkotta. Och sen så diskuterar man hur man juridiskt ska gå vidare och så vidare. Så de diskussionerna pågår just nu. Men alltså, det har verkligen varit hård ordväxling de senaste dagarna här i Paris, Jesper. Mm. Anna, det här delar ju folket, vad jag har förstått. En del tycker att det är för hårt, en del tycker att det är helt rätt. Och så. Man menar att en stjärna beter sig inte så. Man har mycket att titta på vad det gäller ungdomar och så vidare. Ja, det har ju verkligen snackats väldigt mycket om, statuerar man ett exempel i det här fallet från disciplinnämnden, vilka många tror att man har gjort. Och man pratar med folket, man pratar med PSG-supportrarna, så anser ju de att nej, men det kanske inte var så farligt ändå, för att ja, han bad ju ändå om ursäkt och så vidare. Men alla är ju överens om att man kallar inte Frankrike för ett skitland i alla fall. Det är ändå unisont. Men ja, det är mycket som talar för att man då har försökt statuera ett exempel från disciplinnämnden. Kort bara, Anna. Idag är det cupfinal, Zlatans sista match på 10 dagar eller något sånt där. Han kommer att spela, eller? Ja, han kommer att spela. Det enda som Laurent Blanc avslöjade på gårdagens presskonferens, det var just det att Zlatan kommer att spela, och det är ju hans första final. Det är hans första match på Stade de France. Jag såg honom igår på träningen. Han bjöd på ett litet leende. Såg annars ganska så sammanbiten ut. Men han kommer definitivt att spela.